fötterna. Så här är riktigt nice. Det här är vart som en tunnel. Ja, precis här. Ja. Det är härligt. Ja, okej. Det är inte nerför, det är uppför. Ja, ah, det här påminner lite om Rörbäcksnäs. Ja, ah, det är helt sjukt. Jag såg. Var det fel slinga? Ploppar vi ut borta i Uppsala sen. Ser du nytta av din lilla klinga? Ja, jag hade en god gäng. Ja. Var stod du i någonstans eller? Ja. Men det var, jag tror att det var en krage där. Ja, okej. Så vi är rätt eller?